Det. Har ni krabbklor? På torsdag ska jag tro som det kommer in. Har ni helkrabba också eller är det bara... Nej, det är inte säsong än för det. Så att de är så tomma nu, honkrabborna. Så. Men klorna är från, alltså de är färska eller är det frysta eller? Ja, nej det är färska. Det tar man från hankrabborna så att säga. De säljs snudd på i varenda fiskdisk. Krabbklorna. Men det är kontroversiellt. För drygt 2 år sedan dömdes en krabbfiskare för att ha brutit av krabbklor och slängt i levande krabbor i havet igen utanför Göteborg. Han menade i sitt försvar att alla som fiskar krabba gör på samma sätt. Och när vi dykt ner i fiskehamnar ut med den svenska västkusten har vi mötts av drivor med döda, klolösa krabbor. Nästan alla krabbor som slängs tillbaka efter kloryckning dör. Krabbor känner smärta och utan klor går det inte att försvara sig. Och det blir svårt att hitta föda och att para sig. Hur ser det då ut med regelverket egentligen? Det är minst sagt snårigt. Huvudregeln är egentligen att du bara ska kunna sälja hel krabba från fiskare till nästa led. Och att bara liksom sälja en krabbklo, vilket i praktiken skulle innebära att fiskare skulle ta bort en klo från krabban och slänga tillbaka den. Det är ju inte tillåtet så som regelverket ser ut numera i alla fall. Förutom då att det ska finnas något liksom mindre undantag som är lite svårt att redogöra för här. Jag besöker Göteborgs fiskaktion en tidig morgon när aktionen drar igång. Och jag ser fullt med lådor med endast krabbklor. Jag har svårt att förstå hur det hänger ihop. Så det som du ser på fiskauktionen är troligen det krabbklor som då kapades efter att de försäljades till förstahandsmottagning. Krabbklor får alltså säljas om fiskaren säljer vidare hel krabba till en ny mottagare och där krabbklorna först då avlägsnas från den hela krabban. Men för att få lov att sälja krabbklor måste man vara registrerad förstahandsmottagare på Havs- och vattenmyndigheten. Vilka är då dessa företag som säljer krabbklor? Jo, i nästan samtliga fall är det fiskarna själva. Det är ju fiskaren själv då som innehar båda rollerna. Ja. Och då förädlar han ju krabban så att säga så att den får släppas ut som klor på marknaden. Men det blir ju en slags första försäljning inom 2 bolag som han själv äger då. Havs- och vattenmyndigheten beskriver på sin webbsida hur man som fiskare kan bära sig åt. Du ska som fiskare alltså registrera 2 företag så att du kan köpa och sälja av dig själv. Inte det ett tips som till yrkesfiskare bara för att kunna runda lagen eller? Nej, egentligen inte. Det som för oss är det mest viktiga är att ha koll på vad som landas. Jag träffar Roger Tillander, vd på Göteborgs fiskaktion. Reglerna för hur du ska köpa och sälja de är ju tydliga idag. Det vill säga du kan inte som fiskare kan du inte göra allt det själv och ställa ut det här som fiskare. Utan du måste ha ett led emellan, det vill säga det måste finnas en annan förstahandsmottagare som tar hand om den processen. En som köper in krabban och avlägsna klorna, packar det, anmäler det till oss, så är det en egen försäljningspunkt som vilket företag som helst. Så alltså kan inte klorna avlägsnas ute till havs? Nej, det ska de inte göra. Det ska ju finnas en hantering för det. Krabbor ska alltså landas i hamn som hela. Men när jag går på en guidad visning på Göteborgs fiskaktion får jag en annan bild över hur det går till. Den här brukar komma in
som bifång. Kanske var en max 2 lådor. Annars brukar vi mest ha det som man kallar för krabbetaska här inne. Alltså den vanliga krabban. Och då säljs den både hel och med bara klor. Och den hela, den är ofta hona. Medan klorna är ofta från hankrabbor. Det beror på att hankrabbor har större och köttigare klor. Och man brukar också säga att hankrabborna lite skämsamt är tomma i huvudet. Medan honkrabborna då har lite mer kött och ofta lite rom i huvudet. Vilket gör att man gärna vill äta hela honkrabban. Och det gör man, det här med att dra av klorna, det gör man redan på båten faktiskt. Så det de ska göra, de måste... Klorna avlägsnas redan på båtarna. Helt på tvärs med Havs- och vattenmyndighetens huvudregel om att endast hel krabba ska landas. Och det är något mer som inte stämmer. Det tycks säljas betydligt mycket mer krabbklor i handeln än vad som officiellt landas och registreras. Roger ger mig Göteborgs fiskarkons försäljningssiffror för 2025. 102 ton, ja. Och sen har vi ju, krabbklor är ju också en egen produkt på auktionen. Så det var 41 ton. Så lite Utav de här 100 nej, upp till? Nej, upp till dem. Men när vi tar del av Havs- och vattenmyndighetens avräkningsnotor för inrapporterad krabba från förra året visar det något helt annat. Fiskaktionen tog enligt dokumentet emot drygt 81 ton hel krabba och inga krabbklor överhuvudtaget. Hur kan de då sälja 102 ton hel krabba och 41 ton krabbklor? Systemet är komplext, men hur man än vänder och vrider på det så går inte siffrorna ihop. Försäljningen av krabbklor är mer omfattande än vad som redovisas, även om man tar hänsyn till att klorna kan ha avlägsnats i ett andra försäljningsled. Och det här är ju det som de har rapporterat till oss, helt enkelt. Vi har inte filtrerat bort någonting eller gjort någonting med det, utan det här är direkt vad vi har fått från dem. Att de här siffrorna som du säger, som Roger har sagt, och som vi gör här, så blir man lite fundersam över. Och systemet med att endast hel krabba får landas borde också innebära att en massa krabbkroppar blir över i processen. Men ingen som jag frågat tycks veta var de tar vägen. Men vad händer med de krabborna då, där man avlägsnar klorna där? Där man bara säljer klor? Ja, vet inte. Lite oklart för mig. Det finns ju det är ju en helt egen process så att säga. Det kan jag inte riktigt, det vet jag inte. De kommer inte hit. Vi får ju bara klorna. Men det finns en hantering för hur alltså krabban ska avlivas och kroppen ska, om den nu då destrueras eller om man lämnar den till någon form av, det är jag osäker på. Men det finns en sån hantering just, och det är därför som man har en förstahandsmottagare emellan fiskaren och oss kan man säga, som tar hand om det, för det gör inte vi. Ja, generellt så är det väl är det kommunerna och annat, bio, avfall. Hur det hanteras liksom därifrån, det har inte vi kontrollen över, om man säger. Nej, okej. Så är det här i Göteborgs kommun som krabbkropparna tas om hand? Nej, såväl Göteborgs stads avdelning för avfall, kretslopp och vatten som miljöförvaltningens livsmedelsinspektörer svarar i mejl att de inte hanterar krabbkroppar. Och det här systemet som du utformat, är det inte uppenbart att det alltjämt är så det fortfarande går till? Och vi är ju begränsade att göra våra kontroller vid landningstillfället och inte ute till sjöss liksom ombord på båtarna. Det förfarandet är ju inte tillåtet mer än vid vissa redskap och där förmodligen krabban inte kan skiljas ifrån redskapet på ett annat sätt.